Va? Är det allt? Jäklar, vilken torka det är. Ja. Ja, det är tyvärr lite ont om mat just nu. Jag känner mig lurad, men ja. Nej, men alltså kolla här, Green Wolf. Vi håller på att jobba upp vår infrastruktur här med vår mat. Så om du kommer tillbaka om ett litet tag, kanske typ en timme eller någonting, så kommer du förmodligen kunna få mer bröd för ditt guld. Ja. Ska vi göra att man kan bli stammis istället? Vad fan, kraftan? Oh my god. Dog inte du där borta? Nej, jag kan inte. Jag vet faktiskt inte. Han är nog någon annanstans. Men vad fan, hur överlever du? Vänta, kraftan? Vänta, skulle du springa in i en grotta? Eller vad händer med det? Jag har varit där. Ni har sett mig springa in där. Vad jag kan inte springa in. Jag såg det aldrig, va? Men jag får bara ta ett ord för det. Kolla här, va? Jag och Marcus såg inte Kanto för så länge sedan, va? Han ville ta och köpa mat. Men alltså, jag skulle rekommendera att kolla i typ det huset. Om han inte är där borta, kanske typ vid fängelset. För jag menar, han är ändå polis. Ja, han kanske hänger till där borta. Brukar ta vara nära varumästaren. Och jag ser långa hatten här borta. Hello! Hej, lång hatt! Oh. Vet du vad Kanto är? Vad är Kanto? Men... Han är... ja, vi har inte tid för det här. Nej, okej. Okay. Kanto är här borta. Kom. Den här kraften, alltså. Vi tar honom. Kanto! Hej, tjena Plankis. Ja, hej, Kanto! Hej! Kanto! Du, kolla vem som har kommit. Överlevde du? What? Sjukt! Bra jobbat, kompis. Jävlar. Earn my respekt, alltså. Hey, va? Väldigt nära ni är varandra nu. Jävlar. Jag snubbar faktiskt. Du ska få... Va? Du ska få... Du. Vadå ska jag få? Vad ska jag få? Du, på tal om att få saker, Greenwood, här har du din gråa matta upp, som ett kraftan, litet upp med minen. Du klarar det ju. Nästa var stolt för dig själv discount. Ja, oh, nice. Alltså, sa inte du att om han överlevde inom 5 minuter liksom, så skulle han bli välkomnad hit? Hur länge var det där liksom? Jag vet inte. Hur länge var det? Var det 5 minuter? Ja, det var det nog det här. Ja, det var det. Vi har ju sovit så... Kraftan, du verkar lite hungrig. Ta lite mat on the house. Jävlar. Jag har ändå typ varit och fightat spindlar och grejer, så jag känner att alltså du kan få lite. Jag uppskattar det, även om det var din idé att jag skulle in i spindelgrottan. Men... alltså, nu behöver vi inte diskutera idéer. Alltså. Jag gör mitt absolut bästa, kraftan. Liksom. Du behöver inte oroa dig. Var det inte du som snodde hans häst också? Just det, alltså, var min häst! Nej, alltså kolla här. Hästar är ju mer en produkt av våran liksom naiva mindset, va. Du behöver inte oroa dig, kraftarna är i goda händer. Du får ta ner min häst. Alltså, du fick gratis matkraften. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga, alltså. Det är allt jag kan ge. Det är min häst, foton. Alltså kolla här, va. Du får bära en jobb och hålla hästen. Det låter som en bra deal, alltså. Vi säger så. Tack så mycket, du. Välkommen tillbaka. Är han tillbaka? Ja. Jag vet inte hur han lyckades överleva. Jag är ganska säker på att jag såg han liggande på marken och skrika. Vad såg du där inne då? Såg du en massa spindlar eller? Ja, jag såg ganska många spindlar. Och ja, nice. Fan, vad sjukt, alltså. Det var spindlar väldigt... i spindelgrottan. Det är väldigt mörkt också. Det är lite mörkt. Men jag, kusligt, eller? Ja, definitivt. Men jag såg ju och hörde även också att det är inte första gången jag har gjort det här mot någon. Jag hörde ju skrik där nere. Va? Hörde du skrik? Va? Ja. Det var någon, va? Det var någon längre in i tunneln som skrek efter hjälp. Vänta, så innan vi kom hit så drog ni ner andra personer ner i den grottan? Alltså, du försöker inte lura oss in dit nu bara för en payback. Nej, jag hörde skrik. Ja. Däremot hade jag gärna velat se dig där inne. Du var ju bara tvungen att prova dig själv, kraften. Vad tror du? Tror du det är så? Varför är du chefen för? Alltså, jag gör bra jobb liksom, tycker borgmästaren. Och folket är glada
Liksom. Tror inte, men han... Ja, jag vet han saker till som inte ni förut med att säga saker som inte är sant. Sista, så att du är glad, eller hur? Direkt, liksom. Om jag är glad? Ja, men, ja att jag är sheriff, liksom. Mm. Ja, jag är glad att du är sheriff. Du är den bästa sheriffen jag har för länge. Ja, jag hade inte ens kunnat det tänka känns inte att som en coincidence att han... Ja, ser du? Att han bara liksom pratar. Det är något annat. 10/10 rating. Men, okay, alltså, ja. Något säger mig ändå. Jag har ju alltid känt att de överlevde ändå, men... Hej! Vänta, vad fan snackar du? Tjena! Nej, men vi snackar om blommor och äpplen och allt. Inte blommor och bin, utan blommor och äpplen. Blommor och äpplen ja, men... och päron. Ah. Ja, okej. Okay. Ah, ja, men då så. Mm. Mm, mycket bra. Mycket den gott. Precis stor kan inte längre stå längre. Bara det. Du växte upp ett träd bakom mig. Det stod där. Vi har stått här så länge att det har växt upp ett helt träd. Okay, ja, ett träd som är cirka 5 meter högt och bara poff. Det går snabbt i den här staden. Tåkan ja. Över. Och, om inte jag minns fel, sa inte ni att ni typ skickade ner några folk? Skickade ner... Sa vi inte någonting om det, kan inte börja? Ja, vadå? Ni har skickat ner folk dit innan, liksom. Skicka ner väl lite tajv. Alltså, de gick ner... jag menar, de gick. Gick. De gick. Jajamän. De gick. Det var inte liksom forceful eller så. Nej då. Inga blommor och äpplen, liksom, utan... Nej. Vi sa inte absolut att det fanns bra saker där. Nej. Ja, okej. Okay. Var det här, var de personerna några som ni faktiskt tyckte om? Så, tyckte om och tyckte om. Delade hus med av dem, men... Allt är ju relativt, vet du. Ja. Alltså, Vad fan om de fortfarande lever, liksom? Vad fan är det då? Jag vill veta mer. Hörde du folk där nere? Jag hörde någon som, jag hörde väldigt tyst skrik efter hjälp. Alltså människoröster, inte liksom skelett eller någonting sånt. Nej, det, folk som skrek. Jag hoppas jag verkligen inte att det är skelett skrik efter hjälp. Men... Nej, det är helt så sant. Hur många var det då? Eller hörde du bara en? Ja, det var svårt, det var väldigt tyst. Det lät som att de måste ha varit väldigt långt in i grottan, men en... Alltså, det känns bara som att du försöker lura ner oss dit nu bara för att du gick in dit och så vill du få in oss dit nu. Kan inte. Ja. Jag vet att jag så gärna skulle vilja se dig gå in där inne. Men du måste lita på mig. Ja, exakt. Du måste lita på mig. Mm. Jag hörde någon röst. En eller det två. Känns bara som att det är en payback du vill göra nu. Det finns många saker jag skulle vilja göra payback på, men jag kan inte göra det. Hur länge sedan var det de gick ner dit? Alltså var det jättelänge sedan eller var det länge sedan eller var det... Alltså det var väl någon vecka innan ni vaknade, tror jag. Ja, ungefär. Ja. Så de eller innan ni kom, rättare sagt. För de var inte här under tiden ni var här. Mm. Ha. Ja. Så då måste de ha överlevt där nere i typ 2 veckor någonting. Ja, minst. Om de överlevt. Vi har inga kalender i staden så att jag är svårt att hålla tiden. Men någonting där runt omkring. Ja, fan, borde vi inte försöka rädda dem? Om de faktiskt är vid liv. Vet vi att här är det? Mm. Tal och sanning. Om ni vet att det är 2 där nere. Hur skulle ni inte kunna tro mig då? Hur skulle jag veta att det är 2 som är där nere? Ja. Det är lite det jag tänkte. Men om vi skickar in dig igen... Och du går och räddar dem. Okej. När du skickade in förra gången, hur tyckte du det gick? Jag vet inte, men kul var det. Okej. Jo. Ja, jag går inte ner dit i alla fall. Nej, men jag tänker mig att om vi tar och liksom kämpar upp våra armar lite grann, kämpar upp våra tools lite grann, så kanske vi kan gå ner dit som en hel grupp så att det inte ens blir farligt att gå dit. Ja, för jag tror verkligen inte att jag vågar skicka in liksom vår nyanlända stadsbo här nu ner till döden. Jag tycker vi borde liksom samla på oss gear och sen liksom ta det säkra för det osäkra. Mm.
bygga upp mitt kasino först och så. Ja, vi såg hur det gick när vi skickade in personer direkt, så kanske vi måste ha lite bättre armor innan vi går in dit någon mer. Ja, exakt. Vi har redan testat det en gång nu. Ja, tack. Oj. Shit, alltså, om jag fick en krona för varje gång den här snubben suckade, så alltså, då hade jag varit miljonär. Jag har precis blivit slagen av spindlar och varit nära döden. Jag har ridit flera tusen block hit för att ni inte ska komma ihåg vem jag är. Sen blir jag direkt inskickad i en grotta, får stryk och spindlar. Vad tror ni? Du, by the way, du, Kraftan. Ja. Du ser ut som en ganska Oh, yes. Crafty snubbe. Haha, tack för namnet. I alla fall, vill ha ett jobb? Wow, den pannan har jag aldrig hört förut. Visst. Ja, exakt. Jag ska berätta vad det är. Det här jobbet är ett av de mest häpnadsväckande jobben som existerar. Du kommer få bygga en saloon med mig. Ah. Ja, visst. Alltså, jag har gjort det för... Ja. Va? Vad har du byggt en saloon förut? Inte saloon, men... Och du säger du att det inte var en originell idé? Inte saloon, men du och jag har liksom... Jag har hjälpt dig. Ni fattar ändå inte riktigt grejen. Nu. Va, säger du att vi är dumma? Inte dumma. Kan du precis oss alla dumma? Till och med borgmästaren med hans tredje glas. Ja. Jag skiljer inte han riktigt, för han var inte riktigt med i det jag tänker på riktigt förut. Som ni du inte... säger att han inte ens är en del av oss. Men vad är borgmästaren helt utanför detta liksom? Vad är staden utan en borgmästare? Alltså, ja, exakt. Ingenting. Vad är borgmästaren utan sin hatt liksom? Han är största länken mellan alla oss liksom. Ja, men nu är han här. Han är borgmästare. Men ja, välkommen till vår stad. Oj. Jajamän, det är så man kommer in i staden. Ja, tack så mycket. Så vänta, jag vet inte ens, vad är era namn? Jag tror inte... Jag är Ris. Okay. Han är Vinja. Jag är borgmästare Vinja. Okay. Välkommen till vår stad. Okej, tack så mycket. Och Kraftan var det, va? Ja, precis, Kraftan. Jajamän. Vad du, Kraftan, himme? Ja. Jag ska visa en liten tour av staden här. Tjena Kraftan, vi är typ bästa vänner. Hur är läget? Ja, just det här är min businesspartner. Hej! Han är en jätterig ibland, men han är också snäll. Va? Jag skulle aldrig sno någons häst, Kraftan. Nej, säg det. För det låg på golvet. Hej! Det låg på marken. Nej, nej, nej! Snor du? Nej, nej, nej! Kolla! Det var stolen! Kolla! Nej! Marken, de låg på marken! Det här är inte rådande! Nej! Nej, du får inte komma hit och slåss! Wow! Okej, okej, jag lämnar tillbaka bäret. Kom, vi går bort lite. Vad hände med dig? Jag tror du dog i den här spindelgrottan. Jag lyckas överleva på något sätt. Hej, tjena! Kraftan, Kia! Ja, hej! Alla vaktar. Tja. Jag tror han dog. Tack. Jag trodde också den här snubben dog, men på något jävla mirakulöst sätt han vägrar berätta, så lyckas han överleva. Jag trodde också jag skulle dö. Du, en av de viktigaste grejerna i den här staden, Kraftan, det är här inne. Okej. Okay. Man måste lära sig att förakta mormor och morfar här. Nej, inte mormor och morfar. De är gudarna över stan. Vilka, är det mormor och morfar? Ja, det är mormor och morfar. Om du kollar här uppe, om du vill ha en liten bättre syn på dem, så kan du gå upp här. Här är altaret. Här har vi mormor och morfar i största HD-bilden den här staden lyckats producera. Vems mormor och morfar är det då? Det, jag tror det är... Plankis. Vad heter det? Plankis, snubbens. Av någon anledning kommer de fram till att det var allas mormor och morfar någon gång. Ja, och nu praktiskt har jag styr om byn, liksom. Så vi får lyssna på dem. Ja, kolla. Står du exakt här så kan du se mormor och morfar i fönstret uppe. Ja. Kul. Ja. Så då kan man hoppa rakt igenom. Jag tror inte jag ska bo i det här området. Jag tror vi vill flytta bak den. Eller... Ja, nej, jag behöver inte. Men du, hej med. Okej.
Här har vi stallet såklart. Där ligger säkert din häst eller någonting. Marcus! Marcus! Vi ska nu vittna till att Lind och Hibs har snott våra bär. Men de håller på att råna just nu. Ja, men det är han som har rånat oss. Alltså, han har rånat massa trä av oss. Alltså, kolla här. Deras trä låg på marken. Det tog de i kistan och kastade ut dem. Jag har droppat det på marken, men det låg på marken. Och det är allt som räknas. Nej, ta ett lugg, ta ett lugg. Om alla bara tar ner vapnena. Vi kan lösa det här fredligt alltså. Det låg på marken. Det låg på marken, Lind. Det låg på alltså, marken. Dina regler. Rätt. Kolla, du spelar dirty. Alltså så fort det minsta lilla händer drar ni ut pistolen. Det kommer inte undan med. Nej, du kommer fan inte undan med någon bärtjuv heller. Inte de här frakterna. Jag har inga revolver på dig. Nej, inte just nu. Nej, det är med pistolen. Här får du en jättebra introduktion av min shop som heter Kryp in restaurang. Hej, tjena. Okej. Jag köper dina bär som jag har. Det brukar alltid vara bråk i den här butiken. Jag min kista, men kör. Jag kan tänka mig. Tack så mycket. Har du blivit nedslagen med min butik? Av Golki. Vi har ju varför blev du nedslagen? Varför har du slått kunderna, Golki? Alltså, kolla här, Marcus. Vi har redan diskuterat. Alltså, kolla ja, Marcus. Vi har diskuterat det här asmånga gånger vid det här laget. Kolla här. Det var butiken hade precis liksom refurbishat. Just det var natt det var ute. Det, okay. Hon sprang in utan tillåtelse i vårat hem. Klart jag slår henne. Jag vet inte om några jävla inkräktare i mitt hus. Det finns två sätt att lösa en konflikt på. Ett rätt och ett fel. Att slå henne är fel sätt. Att rikta en pistol mot henne skulle vara rätt sätt. Du skulle bara rikta pistolen mot henne. Ja, förlåt Kia. Rikta inte revolvern på mig nu. Ta lite bär. Jag har någonting hemsökt. Har du någonting hemsökt? Ja, kom kolla. Ja, du menar att det är hemma hos dig. Det är därför det är hemsökt. Ja, men kolla på den här kistan. Och så öppnar vi den. Den stängdes igen. Det här var inte en cool kista, Lind. Du ljuger för oss. Plankis var mitt vittne. Det här var det sämsta jag någonsin varit med. Plankis var mitt vittne. Ljuger du för mig? Ljuger så fort man öppnar den så stänger det så locket. Nej, det är med pistolen. Bort därifrån. Bort därifrån. Vad är det som händer? Bort därifrån. Du ljuger om kistan, Lind. Bort därifrån. Okej, hej väl. Det här är mitt hem. Jag hänger också. Tror det eller ej, men det här är den lugna delen av staden. Vad finns det nu? Inte mycket som har förändrats. Nej, det finns här är vi gången in. Och varför stängde du den när jag skulle gå in? Ja, här kan vi gå in. Okej, okay, så här är mitt hus. Det är lite trasigt och sånt. Det finns en jättefin anledning till det. Det var en snubbe som bodde här innan som hoppade ner i spindelgrottan. Förmodligen han som skrek, du vet. Lite sån där backstory, du vet. Men jag har stora planer. Jag har jättestora planer om att bygga ut detta till en saloon. Och då hade jag velat att det här hörnet här obviously skulle vara ingången. Men eftersom såna här gångar, jag har försökt jättelänge att få den här dörren att bli diagonal. Men av någon anledning i det här världens universums fysiska lagar så går inte det. Så jag tänkte att vi kör att det blir en dörr åt det hållet och en dörr åt det hållet. Så det blir dubbla dörrar istället. Okej. Det är revolutionerande. Varför kan det inte vara diagonal? Idé. Det går inte. Kolla, testa att sätta den här dörren diagonalen. Det går inte. Jag har försökt göra mycket. Ja, ta sönder. Vad är det för fel på? Jag säger det. Det är något jävla fel. Jävla magi med den dörren. Går inte att sätta diagonal. Den är hemsk. Ja, exakt. Så därför tänkte jag istället att om jag har bara såna här hemska dörrar, då måste jag göra någonting åt det. Så min tanke är så här. Att i den här kistan så finns det lite trämaterial här. Jag har huggit lite ekstam och lite exotisk spruce log. Och jag tänkte att vi ska väl ha ungefär samma stil på huset som detta. Men en saloon. Och du vet säkert hur en saloon ser ut, eller hur? Ja, ungefär. Ja, men då så. Då är det bara att sätta igång. Och det jag betalar med är vänlighet. Hej, du ser fin ut idag, Kraftan. Du ser verkligen ut och inte vill jag gå in i den där spindelgrottan. Därför tänker jag inte låta dig gå in i spindelgrottan. Kolla vad snäll det är. Kraftan nyss ett jobb utan att veta om att han skulle få ett jobb. Slog du mig, va? Nej, han visste att han skulle få ett jobb.
Jag trodde det var en rundvisning. Ja, det var det en liten stund. Jag har inte bråkat grannar också. De brukar alltid snacka om jävla massa skit och skit. Ja, det låter som väldigt vänliga grannar. Ja, men du kan börja på huset. Jag ska bara ta den här pistolen och gå till huset bredvid. Har du så bra? Ja. Vad fan håller ni på med här borta då? Tillbaka ditt trä som låg på marken. Jag tog två bär som låg på marken. De åt jag upp. Du skördade dem. Det var full farm innan du kom så in. Så det är så här de löser problem alltså. Ja. Men då kan du be om bär istället. Men kan ni bara ta ner pistolen? Men kan du vara tyst, Matte? Vi har en kompensation. Vad bra, Matte, kom hit och låsa så bättre än oss. Ja, jag hör knappt ens från deras skor. Fast du är ju bättre än er. Det är ju bara så. Chips, sluta kasta ägg på oss. Ey, chips! Jag ville låta på. Kastar du ägg? Vad fan tror du på med? Alltså, jag vill inte veta vad som har hänt med den här staden. Eller den här staden, där folket.